Tjena! Oskar här igen på alla möjliga bibelfrågor, TV. Och idag ska vi prata om det här med UFO:n och hur det förhåller sig till Bibeln och Bibelns profetier och så vidare. Och varför jag tar upp det här är därför att jag har tagit upp det lite ibland så där i olika klipp. Men nu har det blivit lite mer då att man gör såna officiella rapporter från att USA då, att man erkänner det här som ett verkligt fenomen, och om man ska upprätta någon databas där man samlar in såna här olika observationer och att man tar det på allvar och så vidare. Och det har man ju inte gjort tidigare, så det här har inte på samma sätt i alla fall, så det här har intensifierats lite grann. Det kommer ju rapporter lite nu och då, även Dagens Nyheter börja prata om det och så vidare. Och jag skulle säga så här, det här är inget nytt, och de som börjar prata om det nu har länge vetat om vad det handlar om, men de har inte, alltså det finns en agenda bakom det här, och vi kommer snart in på vad det handlar om, och det finns med i Bibeln också, så att det här är inget vi ska bli förvånade över. Men många tyvärr då ser det här som, ja, man kollar på Star Wars och de här filmerna och man tänker det är något häftigt och nu kommer de och räddar jorden och så här. Och visst, det ska ju komma någonting utifrån som ska rädda, och det är ju Jesu återkomst. Men det finns andra krafter också som vill dels imitera Jesu återkomst, alltså falska tecken under, och dels ja, bara ljuga och förvirra och förstöra. Helt enkelt. Förstör också profetierna, att vi inte ska tro på det längre, att det som står i Bibeln man vill förleda. Det finns väldigt många saker, och det är det som finns i det här fenomenet som man brukar kalla det för UFO, eller UAP har man bara ett nytt namn då, men det är liksom samma sak. Men jag också ska säga att jag har skrivit en artikel där med lite mer information som man kan undersöka, att den är lite i lugn och ro. Nu kör jag bara lite över blick på det hela. Men i vilket fall också en intressant grej det här som jag också har skrivit på nästa dag då, där den här UFO-artikeln också finns. Det är om det här med Array fick ett budskap om 1968. Krisen 1968 kommer att återupprepas i våran tid. Sen exakt och hur och när det var, det återstår att se. Men en sak som är intressant också ur det där 1968-grejen, för det var ju med väldiga omvälvningar. Men det är just det, också det här med, i anknytning till det vi pratar om nu då, med UFO:n och så vidare. Det är att det var ju rymdprojekten då. Och det här med månlandningen kom ju 1969. Jag ska inte gå in på många detaljer om det, men det finns en hel del oklarheter om vi faktiskt då gjorde det här på riktigt eller om det bara var en filminspelning. Givetvis sköt man upp saker och ting, men just det där när man ser dem inne i rymdskeppen och så vidare, det kan vara då en filminspelning och så vidare. Nu ska jag inte gå in på många detaljer om just det, men i alla fall en likhet med det som händer nu. Dels var det ju ekonomiska kriser och krig och Vietnamkriget och allt möjligt. Och sen det här då som en slags räddning såg man ju då det här med rymdprojekten, och nu hittar vi en lösning där ute och vi kan fly till någon annan planet om det blir för jobbigt här nere på jorden och så vidare. Det var ju många sådana tankar som kom via det där. Och det här håller på att återupprepas skulle jag säga, och det kommer olika, när man börjar mer och mer avslöja det här så kommer man att framställa det som, alltså de här UFO, aliens och så vidare, som en slags räddare, och de är intelligentare än oss, det är bättre vi låter dem styra saker och ting och så här, och att även att det var de som skapade oss en gång i tiden och så vidare. Alltså det kommer att motsäga Bibeln på väldigt många punkter, men det kommer att låta fantastiskt. Och sen har vi också det här då med att man vill, och det har jag lagt in i en
artikeln där. Det är väldigt intressant. Han heter L.A. Marzulli som går igenom många av de här sakerna. Att det fanns en person som redan 2016 meddelade då att var en agenda som UFO Alien hade var ju liksom att skapa en slags kris och via krisen då förändra eller koppla upp människor mer mot det här fenomenet och också förändra deras DNA. Kanske via ett vaccin, säger han då. Som är väldigt intressant. Och han, då när han intervjuade den här personen år 2016 var det, tänkte ju inte på så mycket på det. Men nu i det här sammanhanget, och den här filmen då är ju släppt 2021, så är det väldigt intressant med det som händer också på den fronten då. Att det finns en agenda att man vill förändra vårt DNA för att vi ska bli mer lika de här då UFO-alien-varelserna och så vidare. Och det är ju då där det börjar bli väldigt då farligt rent utifrån Bibelns perspektiv, eftersom vi är skapade åt i Guds avbild och att vi är bra som vi är. Visserligen behöver vi frälsning i Jesus Kristus eftersom vi lever i en fallen natur, men då det är det enda sättet att förändra vårt DNA till det positiva. Det här andra förändringarna som vetenskapen håller på med i samarbete då med de här UFO-alien-krafterna, det kommer bara leda åt ett helt annat håll som vi inte kommer att gilla. Men i vilket fall nu, in på ordet, när jag har pratat mycket här om lite teorier. Men vad är det här egentligen då handlar om? Och jag skulle säga att det är, vi har varit inne på det innan också med Array, pratar vi om det här, men Uppenbarelseboken 12 skulle jag säga att det här handlar om. Och det är Uppenbarelseboken 12, vers 7. Jag läser det nu bara så kan vi prata lite mer sen. Och det blev en strid i himlen. Mikael och hans änglar gav sig strid med draken. Och draken och hans änglar stred. Men han övermannades och det fanns inte mer någon plats för dem i himlen. Och han, den stora draken, ormen från urtiden, han som kallas djävul och satan, han som förför hela världen, han störtades ner på jorden och hans änglar störtades ner med honom. Och jag hörde en stark röst i himlen säga, nu finns frälsningen och kraften och riket hos vår Gud och makten hos hans smorde. Ty våra bröders anklagare har störtats ner, han som anklagade dem inför vår Gud både dag och natt. De har besegrat honom genom lammets blod och genom sitt vittnesbörds ord. De älskar inte sitt liv mer än att de kunde gå i döden. Jubla därför ni himlar och ni som bor i dem. Men ve över jorden och havet. Djävulen har stigit ner till er och hans raseri är stort. Ty han vet att hans tid är kort. Där har vi en liten passage. Nu är det många saker i det här och vissa saker behöver man ju såklart tolka exakt vad det innebär. Men en sak, och det är också i filmer och Hollywood och så här va, så pratar man ju om en slags alien kommer ner och så här va. Alien invasion. Ibland framställs de som räddare, ibland så blir det också mycket förstörelse och så vidare. Men för det mesta så är det någon slags räddning och man framställer som här, nu har de kommit för att hjälpa oss på något sätt. Det är ju så man försöker framställa det i filmer och så vidare. Sen finns det andra filmer också som inte gör det. Men många filmer framställer det så. Men om vi läser här i Bibeln då, så är de här inte några räddare till oss, utan det är snarare så att de behöver oss för sina syften då, att strida mot Gud egentligen. Det är det handlar om. Och att det är då fallna änglar och varelser som också har bott här på jorden länge och under jorden, skulle jag säga. Så det är inte bara det här att det kommer ovanifrån på något sätt, utan det är också många demoniska krafter och, men även fallna änglar och även sådana här fysiska personer som är besatta av det här och, men även sådana som är då genmanipulerade varelser. Vi har ju också det här med jättarna. Jag har skrivit en bok om det, Jättarna i Sverige och Bibeln, som också handlar inte bara om jättar.
andra varelser som är då, kommer delvis ur människan, men har manipulerats med hjälp av andra varelser. Och det här var någonting som Gud inte ville skulle hända, men det hände ändå på grund av människans synd och änglars synd och andra varelsers synd helt enkelt. Så blandar man DNA och det blev ju de här jättarna som alla gick under i floden. Och Jesus säger också att det ska bli som i Noas dagar innan han kommer tillbaka. Och det är det vi ser fram emot och ber för. Men vi måste förstå att det här också kommer att hända innan och håller redan på att hända och har redan hänt delvis också. Men det kommer att intensifieras och det kommer genom vanliga mediekanaler så småningom ännu mer än vad det har gjort tidigare. Och då gäller det att vi förstår som tror på Bibeln vad det handlar om och inte blir vilseledda av det här. Och det är därför jag gör den här videon, så att vi ska bli informerade, och när vi ser olika saker på himlen så ska vi inte bli förvånade. För det står ju om väldigt många saker, och det här med falske profeten och det här Thessalonikerbrevet där det står att den kommer att bedra alla som inte har kärlek till sanningen och till Guds ord helt enkelt. Och genom många falska tecken och under och alla lögnens olika tricks. Så att det är därför jag gör de här videorna, så att vi ska bli uppmärksamma på de här sakerna, och när det börjar hända saker då blir vi inte förvånade, utan då vet vi hur vi ska göra. Och intressant grej med den här filmen som jag har i artikeln, det är just det är många som då pratar om det här, de blir abducted eller bortförda av UFO:n i olika rymdskepp och så vidare. Men när man blir frälst eller tar emot den helige ande, tar emot Jesus, då slutar de där sakerna att hända. Så det är ett intressant vittnesbörd. Alltså det är frälsningen som gäller och Jesus som gäller. Det är vår enda räddning. Och han kommer också från ett annat ställe så att säga. Så det, han är inte heller från jorden. Så att det det är en liten hårfin linje mellan de här olika fenomenen. Så att när Jesus uppenbarar sig, det är också som att se ett UFO, fast det är mycket starkare. Så det kommer ju vara från blixten från på himlen och det här som står då, hur det kommer att se ut när Jesus kommer tillbaka. Så det är ju väldigt liknande fenomen, men det gäller då att vi ber och verkligen ser vad som är skillnaden här på det ondskans och lögnens makter och Jesu och de goda änglarnas. Det finns ju inte bara fallna änglar, det finns ju 2/3 har ju inte fallit, men 1/3 har fallit med Satan. Så att det är det här vi får helt enkelt brottas med, och vi behöver urskiljning. Och det är därför jag gör de här videorna och skriver de här artiklarna. Men om ni vill ha mer av det här nu, jag tror jag slutar där, så är det bara att gå in på nastadag.se så kan ni läsa mer och informera helt enkelt. Så att ni inte blir överraskade när det börjar hända grejer. Och det händer ju redan mycket grejer som ni vet. Men ha det bra där, så hörs vi.